Glad första maj, kamrater. Ja, rödfrontdeltagare och antiimperialister, välkomna hit till Göteborgs enda antiimperialistiska första maj-demonstration. Igår, för 40 år sedan, så tvingades USA-imperialismens sista soldater att fly hals över huvud från den amerikanska ambassaden i Saigon. Efter år av krig, av bombterror, av folkfördrivning och massmord så tvingades imperiet på flykt med svansen mellan benen. Förnedrat och besegrat av ett fattigt land i tredje världen. Imperialisterna, de må ha sin överlägsna militär, men de kan aldrig i längden besegra kampen för rättvisa och kampen för frihet. Imperialisterna, de kan sprida sin död, men de kan aldrig besegra livet. Imperialisterna ser kanske starka ut, ser kanske oövervinnliga ut, men de går att besegra. Detta visade Vietnams folk för 40 år sedan, och jag tycker det är värt en stor applåd för oss här idag. Ja, kamrater och fredsvänner. Vårt parti, det kommunistiska partiet, bildades och formades till stor del ur den rörelse som var mot USA:s krig i Vietnam. Vi är de enda som finns kvar och som demonstrerar här i Göteborg av alla de vänsterorganisationer som bildades då. Det har inte varit en lätt tid. Och vi lever fortfarande i en tuff tid. Men vi står kvar och vi vägrar att ge upp. Och till alla er här idag som inte är medlemmar, som inte är organiserade, så vill jag bara säga att dörren står alltid öppen. Sverige behöver en starkare antiimperialistisk vänster. Vi behöver er, gå med i kommunistiska partiet. Då, för 40 år sedan, så var inte vårt krav fred i Vietnam. Vårt krav var USA ut ur Vietnam. Därför att vi kan aldrig stödja en fred på förtryckarnas villkor. Och därför att vi då, liksom nu, stödjer varje folks rätt att bekämpa sina förtryckare. Att kämpa för sitt lands frihet, för stormakterna och från storföretagens makt och inflytande. Och vi stödjer varje folks kamp för ekonomisk, social och politisk frihet och rättvisa. Och tyvärr så är ju detta lika viktigt nu idag som det var för 40 år sedan. Den rika världen med USA i spetsen är lika krigisk, är lika kriminell och är lika girig som någonsin tidigare. För att skydda en världsordning där 85 personer äger lika mycket som hälften av världens befolkning. För att garantera västvärldens utsugning av naturresurser och arbetskraft över hela planeten. För att slå ner varje land och varje regering som inte fullständigt underordnar sig västvärldens globala marknadsdiktatur. Ja, helt enkelt för att upprätthålla den imperialistiska världsordningen så drar sig västvärlden med USA i spetsen inte för någonting. Ockupationer, anfallskrig, krig via ombud, sanktioner och statskupper. Folken i Syrien, i Afghanistan, i Irak och i Libyen och många, många andra länder vet detta och får känna det när de dör och lider av denna cyniska stormaktspolitik. Och facit av denna krigspolitik, denna sen guldkriget 1991 i Mellanöstern, det ser vi ju i IS-terrorismen. IS är resultatet utav att land efter land bombas sönder, att statsmakter krossas och att marktjänsten lämnas åt militanta och reaktionära krafter som finansieras och beväpnas utav västvärlden och dess allierade.
Lösningen på detta kan ju aldrig vara mer bomber, kan aldrig vara mer krig. Lösningen ligger i att få ett stopp på imperialismens krigspolitik i Mellanöstern. Och vi kräver inget svenskt stöd till imperialismens krig. Ingen svensk soldat utanför svensk mark. Ja, röd frontdeltagare och Palestinavänner. Låt oss skicka en alldeles särskild hälsning till våra palestinska kamrater som aldrig ger upp kampen emot USA-imperialismens vasallstat Israel och dess rasistiska folkmordspolitik. Och låt oss glädjas över att Sverige äntligen erkänner Palestina. Det är en seger för den starka, den envisa och den breda solidariteten med Palestina i det här landet. Låt oss ta det som en sporre och en uppmaning att ännu hårdare kämpa för nästa steg i detta. En fullständig bojkott av Israel. För vår solidaritet finns alltid med det kämpande palestinska folket. Och vi säger ingen fred på förtryckarnas villkor för ett fritt och demokratiskt Palestina. Låt oss även skicka en hälsning till det kämpande Latinamerika. Vi gläds över att USAs strypgrepp mot den kubanska revolutionen äntligen börjar att lätta. Men vi upprörs även av det växande hotet från USA i förhållande till Venezuela. Glöm inte att under 2000-talet så har 5 statskuppsförsök eller avklarade statskupper genomförts i Latinamerika av den inhemska högern överklassen med uppbackning från USA. Målet är givetvis att förhindra att Latinamerika bryter sig loss från USAs inflytande. Och målet är att stoppa den folkliga kampen för rättvisa i Latinamerika. Vi kommunister, vi säger hands off Venezuela. Latinamerika är inte USAs bakgård. Och allt stöd till det kämpande Latinamerika. Detta säger vi till skillnad från Jonas Sjöstedt, som häromveckan förklarade att han väljer USA framför Venezuela. Det är bedrövligt att partiledaren i det parti som står längst till vänster i Sveriges riksdag väljer världens ledande imperialistmakt för ett land som strävar efter att vrida politiken åt vänster. Det är bedrövligt att Sjöstedt väljer det land som står för vapnen bakom oljeindustrins storföretag istället för ett land som använder oljepengarna till bostäder, skolor och sjukvård åt vanligt folk. Det är bedrövligt att Jonas Sjöstedt väljer USA som låg bakom statskuppsförsöket 2002 i Venezuela och som finns bakom den ekonomiska och politiska krigföring som är allt hårdare i Venezuela. Och att Jonas Sjöstedt skuldbelägger den progressiva regeringen i Venezuela för det hårdnande politiska klimatet istället för att lägga skulden hos den kapitalistklass och det USA-imperium som ligger bakom det hela. Det är bedrövligt, men det är inte förvånande. Vänsterpartiet har under 2000-talet stött alla svenska insatser och allt svenskt deltagande när det har skickats iväg soldater till USA-imperialismens krig. Vänsterpartiet bevisar den gamla sanningen att en anpassning till den borgerliga politiken i inrikespolitiken oundvikligen leder till en anpassning till den imperialistiska utrikespolitiken. Så låt oss härifrån Kungstorget i Göteborg skicka en hälsning till Jonas Sjöstedt. Skäms på dig, Jonas Sjöstedt! Ja, fredsvänner, det är ju tyvärr inte bara runt om i världen som krigshetsen tilltar. I morse på arbetarklassens högtidsdag
den 1 maj anlände 7 fartyg från krigsalliansen NATO in till Frihamnen. De ligger här nere alldeles nu när vi talar. Krigshetsen blir värre och värre, och om några veckor så kommer ännu mer av NATO att invadera vårt land för ännu en stor militärövning. Sverige dras sakta men säkert närmare och närmare in i de strukturer som USA bygger upp för att kontrollera det här jordklotet. Det handlar om krigsalliansen NATO, men det handlar också om dess ekonomiska motsvarighet, handelsavtalet TTIP. Och för att göra opinionen lydig, för att se till att krossa motståndet, så ägnar sig överklassen och militären och media åt de nygamla tricken med påhittade ubåtsjakter och en hysterisk rysshets. Låt mig säga det tydligt, vi kommunister, vi har ingenting till övers för Vladimir Putin eller den nationalistiska och konservativa borgerlighet som han representerar i Ryssland. Vår solidaritet finns med den ryska arbetarklassen, och vi önskar och vi kämpar för att den så snabbt som möjligt ska reorganisera sig för att kunna ta kamp emot sin borgarklass och mot den ryska rövarkapitalismen. Men vår lojalitet, den finns aldrig, aldrig, aldrig med vår egen härskarklass. För 40 år sedan så sa vi nämligen inte bara USA ut ur Vietnam. Vi sa vår kamp här i Sverige, klass mot klass, det är vårt bästa stöd till alla människor som kämpar för frihet och rättvisa. Vår fiende finns här på hemmaplan. Och hetsen emot Ryssland, den handlar ju inte om den ryska borgerlighetens reaktionära politik emot homosexuella eller hur Ryssland agerar emot sina grannländer. Kom ihåg de upprörda rösterna inom hela borgerligheten, från Carl Bildt till Wallenberg och resten av hela patrasket, när affärerna i Saudiarabien hotades för några månader sedan. Ett Saudiarabien där man stenar homosexuella människor, och ett Saudiarabien som just nu bombar sitt grannland Jemen. Då var det inget prat om rättigheter för de homosexuella. Då var det inget prat om att respektera sina grannar. Hetsen mot Ryssland, det handlar om att ryssarna vägrar att leva under Washingtons stövelklack, och att de har mage att sätta käppar i hjulet för NATOs expandering österut i Europa. Och endast den som försvarar USAs och västvärldens världsherravälde kan sluta upp i den krigspropaganda som vi ser. Vi kommunister, vi gör det sannoliken inte. Vi säger nej till ett Sverige i USAs ledband. Vi säger inget Sverige i NATO och inget NATO i Sverige. Och vi säger även nej till den förljugna kampanj för historierevisionism som liberalerna i Sverige just nu bedriver. Historieskrivningen över segern över fascismen ska skrivas om för att passa de nuvarande härskarnas intressen. Att det var Sovjetunionen och att det var kommunisterna som stod i spetsen när det gällde att bryta ryggen på fascismen på den tiden, det är det man vill sudda ut ur historieböckerna. Men vi kan säga till liberalerna, ni kan aldrig ta vår historia ifrån oss. Och segern över fascismen 1945 är precis som segern i Vietnam 30 år senare två av de viktigaste milstolparna i modern historia. Och vi kommunister stod i spetsen mot fascismen då, när det begav sig förra gången, medans borgarklassen, oavsett om de var konservativa eller liberala, traskade patrull rätt höger ut, rätt in i armarna på den bruna reaktionen, därför att man ansåg att de nog kunde rädda en ur den ekonomiska kris man hade dratt ner sig i. Och vi står i spetsen även idag emot fascismen. Och vi vet att liberalerna och borgarklassen är opålitliga bundsförvanter i kampen mot fascismen. De är lika opålitliga idag
som de var då. Det ser vi runt om i Europa. Ja, antifascister och röd frontdeltagare. Om ett litet tag så talar Margot Wallström här uppe på Götaplatsen. Och som ny utrikesminister så har ju sagt att hon ska driva en feministisk utrikespolitik. Bra, säger vi kommunister. Och Sverige kan bli kraft för människor, kvinnors frigörelse runt om i världen, ja då har det vårt fulla stöd. För vi lever inte bara i en värld där rika människor, där de rika överordnas de fattiga, utan även i en värld där män överordnas kvinnor. Våldtäkter i Indien, stening i Saudiarabien eller det faktum att kvinnor här i vårt land löper störst risk i sina egna hem under hotet från de män de lever ihop med. Allt detta är symptom på den patriarkala struktur som gäller i denna värld. Att kvinnor underordnas män just av den enkla anledningen att de är kvinnor, det måste bekämpas. Men låt mig då ställa en fråga till Margot Wallström som jag hoppas hon kan svara på när hon ställer sig på scenen här. Vad finns det för feministiskt med en utrikespolitik som ger sitt stöd till fascisterna i Ukraina? Som ger sitt stöd till en fascistisk kuppregering i Ukraina som låter nazistiska våldsverkare som sticker kniven i feminister på 8 mars här i Sverige få skydd och hålla sig undan som sker just nu i Ukraina. Om Margot Wallström menar allvar med att bedriva en feministisk utrikespolitik, om det inte bara ska vara några vackra ord, så är det första hon måste göra att strypa allt stöd till kuppregeringen i Ukraina och att se till att Sverige verkar för fred och avspänning, inte bidrar till ökade spänningar eller stödjer fascister och militär rustning. Det vore ett första steg för en feministisk utrikespolitik. Ja, kamrater, jag talar mycket om krig och elände och jag vill inte göra er deprimerade. Vi kommunister, vi är ju livsbejakare. Vi tycker att man ska njuta av livet, att man ska passa på att glädjas över det som finns att glädjas över. Så låt oss därför idag på 1 maj 2015 glädjas över att vi för första gången på 8 år kan fira arbetarklassens högtidsdag utan den vedervärdige Fredrik Reinfeldt som statsminister. Det är en glädje. Men, vänner, ännu gladare skulle vi ju vara om Fredrik Reinfeldt, Anders Borg och Annie Lööf och alla de andra ministrarna som blev arbetslösa i höstas. Om vi kunde se dem grillas i det helvete som de har förvandlat tillvaron för alla andra arbetslösa i det här landet. Det skulle vara en glädjens dag att få se Reinfeldt hanka sig fram på timvikariat utan att veta vilken lön eller vilka arbetstider morgondagen har att erbjuda. Jag vill se Anders Borg räkna knappnålar inom fas 3-förvaring för att visa sig arbetsförmögen och för att göra sig förtjänt av en ersättning som det knappt går att leva på. Jag vill se Annie Lööf hoppa från jobb till jobb inom något bemanningsföretag så att hon verkligen får känna på den här företagens frihet och får känna på att företagens frihet, det är arbetarnas ofrihet. Men dessvärre lever vi ju inte i denna vackra värld. Det kommer vi inte få glädjas över än på länge. För överklassen och dess politiker, de har skapat sina egna gräddfiler. De ser till att de aldrig själva behöver lida under den egna piskan. Och de är inget annat än hycklare. Och det är hög tid att arbetare i det här landet slutar att tänka deras tankar. Slutar att prata deras språk. Och slutar att tro att det finns en väg ut ur den här krisen som är bra för alla människor i det här landet. Någon sån väg finns inte, mina vänner.
Vad Sverige behöver är en ny giv för trygghet för arbetarklassen. Vi behöver ett Sverige som sätter arbetarnas behov utav trygghet överst på den politiska dagordningen. En politik som aldrig någonsin kompromissar bort våran trygghet för näringslivets säkra vinster. Och i kampen för trygghet på jobben så är vi kommunister för största möjliga enighet. Vi behöver bli så många som möjligt som tillsammans kämpar för detta. Det var därför vi med glädje inför valet såg att Socialdemokraterna och LO presenterade ett 10-punktersprogram för att öka tryggheten på jobben. Det var ett program mot lönedumpning, ett program för hårdare tag emot bemanningsföretag, för kollektivavtal vid offentliga upphandlingar och för att riva upp den vedervärdiga lagen Lex Laval som bakbinder svensk fackföreningsrörelse från att ta kamp för kollektivavtal. Bra, säger vi kommunister. Vi anser visserligen att man måste gå längre. Vi anser att organiserad otrygghet som bemanningsföretag än en gång ska vara förbjudet i det här landet. Det ska inte vara tillåtet med organiserad otrygghet. Vi anser också att företagens import av billig arbetskraft måste stoppas. Ifall företagen kan importera billig arbetskraft och spela ut fattigdom och arbetslöshet i olika länder mot vartannat så undergräver det tryggheten för oss alla och det ger bara rasisterna vatten på sina kvarnar. Vi anser även att gemensam välfärd måste gå före och se till att inom välfärden så ska det gälla trygga heltidsjobb, sammanhållna arbetsdagar och höjda löner. Men vi säger ändå ja till LOs program för ökad trygghet på jobben. Därför att varje steg mot ökad trygghet är ett steg i rätt riktning. Så från Röd Front här i Göteborg och alla andra orter där 33 över hela landet så riktar vi unisont en uppmaning till LO. Stå upp för våran trygghet. Använd den styrka som det är att ha 1,5 miljon medlemmar till att kämpa för trygghet på jobben i Sverige. Men vi vet alla att det parlamentariska läget är tufft. Vi vet att det är en borgerlig majoritet i Sveriges riksdag, en allt mer blåbrun sörja utav borgare som har visat att de inte är beredda att acceptera någon politik för ökad trygghet. Men mina vänner, fackföreningar är inte och ska inte vara en del av det parlamentariska spelet i Stockholm. Kraften ute på arbetsplatserna, den finns oavsett sammansättningen i Sveriges riksdag. Och det är dessvärre en kraft som allt för länge har tillåtits att slumra in. Medan överklassen har drivit igenom och tvingat igenom en politik för ökad otrygghet genom att ständigt vidta stridsåtgärder som under det här kapitalistiska systemet är helt lagliga. Hota med att flytta ut flytta företag utomlands, att hota och flytta sina förmögenheter utomlands och på tusen och en sätt använda ägandets makt till att tvinga igenom en ökad otrygghet. Och detta bemöts och detta skapar en växande tystnad. Vi säger det är dags att bryta tystnaden i Sverige. Det är omöjligt att backa in i framtiden. Det är omöjligt att få till ett samförstånd med ett gäng arbetsköpare som sedan länge har sagt upp det klassamarbete som gällde på 1900-talet. Valet vi står emellan, det är underkastelse eller motstånd. Det är växande otrygghet eller motstånd. Något annat val finns inte. Och vi kommunister, vi väljer motståndets väg. Ja, Röd Front-deltagare, vi lever i en ganska hopplös tid. Vi lever i en tid präglad utav pessimism. De flesta människor inser ju att vi kan inte fortsätta leva på det sätt vi gör. De negativa konsekvenserna är alldeles för stora
för människor, för länder och för hela det jordklot som vi lever på. Men för de flesta människor verkar det som om det är enklare att föreställa sig att jorden går under än att kapitalismen går under. Denna hopplöshetens ideologi är det starkaste skyddet för det kapitalistiska systemet och för dess härskande klass. De vill förminska oss som människor. De vill reducera oss till lydiga konsumenter och till anställningsbar arbetskraft. Och en allt för stor del utav vänstern och kritiska röster har anpassat sig till det liberala ramverk som är uppsatt för att skydda den här ordningen. Man söker med ljus och lykta över alla typer av rättvisefrågor utom den som kan lösa själva problemet, det vill säga klasskampen. Kampen klass mot klass. För så är det. Det som är rättvisa för den ena klassen, det är orättvisa för den andra klassen. Det som är frihet för den ena klassen, det är ofrihet för den andra klassen. Och överklassens fria näringsliv, det blir vårt ofria arbetsliv. Deras trygga vinster, det blir våra otrygga anställningar. Deras höga aktieutdelningar, det blir våra låga löner. Och deras ökade förmögenheter, det blir våran minskade välfärd. Olof Palme, han sa en gång att politik, det är att vilja. Och det är givetvis helt rätt. Det behövs mycket mer vilja i den svenska politiken. Politiker som nöjer sig med att bara anpassa sig till marknadsdiktaturen och att bara förvalta det Sverige vi har nu, de förvandlar sig själva till marknadsdiktaturens kreatur. Men politik handlar inte bara om att vilja. Politik, det handlar om att välja. Det handlar om att välja sida. Att välja överklassens sida eller vanligt folks sida. Att ta ställning för dem där uppe eller för dem där nere. Antingen för kapitalismen och dess härskande klass eller för arbetarklassen. Det är detta politik handlar om. Det finns inget både och. Att försöka predika rättvisa för de rika, för den härskande klassen, det är ett dödfött projekt. Överklassen kan aldrig vinnas för en annan politik. En annan politik kan bara genomföras i kamp mot överklassen. Och Sverige behöver sannoliken en arbetarpolitik som vågar lyfta blicken bortom de ramar som det här kapitalistiska systemet sätter upp. Allt för länge har marknadsdiktaturens kreatur fått sätta lås på våra drömmar. De har lyckats sätta en gulagstämpel på varje tanke på ett annat sätt att organisera det här samhället. Vi kommunister, vi accepterar aldrig deras tankefängelse. Vi vet att det är socialismen som är framtiden, att det är kapitalismen som tillhör det förflutna. Det är därför vi samlas här i röd front för fred. Emot det krigsvansinne vi ser runt om oss. Emot militär rustning. Och mot ett system som lever på död och som ser tillväxt i bomber och förstörelse. Vi samlas här för arbete. För alla människors möjlighet till trygghet och inkomst. Men inte för att vi ska bli en foglig massa av arbetskraft. Inte för att vi ska slåss emot våra likar för att bli en anställningsbar arbetskraft åt de som äger företagen. Utan för ett Sverige och för en värld där arbetet styr istället för ägandet. Och där vi organiserar och planerar det nödvändiga arbetet för att befria arbetet, befria oss från arbetets tvång. Så att vi alla kan växa som fullständiga människor. Vi samlas här för välfärd. För ett Sverige där de värden som vi genom vårt gemensamma arbete skapar, att det ska gå till att göra livet bra för alla människor i livets alla skeenden.
och ett Sverige byggt på människovärde istället för marknadsvärde, utifrån gemensamt ägande och gemensam planering istället för dagens privatiserade kaos. Och vi samlas för trygghet, för ett Sverige som värnar vår trygghet på jobben istället för kapitalisternas säkrade vinster. Och ett tryggt Sverige där ingen tvingas tigga på gatorna och där förort och landsbygd inte tillåts förfalla, allt medan den rikaste tiondelen skor sig mer och mer och mer. För trygghet så krävs det nämligen en kamp mot rikedomen, ett krig mot rikedomen, för att ta pengarna där de finns så att vi kan använda pengarna där de behövs. Hoppet och framtiden, det lever här i röd front, det lever i arbetarpolitik och det lever i socialism. Röd front, kamrater!